Nu blir det hockey, därför att junior-VM i hockey pågår för fullt i Finland. Det har börjat kanonbra för Sveriges del. Jajamän. Två segrar, ny match i eftermiddag. Nu vill vi ha en direktrapport. Kanske lite nylanderskt kan det handla om med Ida Björnstad och Sanne Lindström. Vad säger ni? Hur är det med Nylander? Ja, du min kära vän, det vet vi inte riktigt än. Det enda vi vet med William Nylander är det att han inte var med och värmde idag, så att han kommer mest troligt inte att spela idag. Däremot så är det inte Sanne som jag vid min sida, utan det är Linus Söderström då. Och både jag och han, vi har stått och speglat oss lite grann i mobilerna här, så att vi ska vara fin nu för det svenska folket när vi får några minuter i Nyhetsmorgon. Ja, Linus, match idag då mot Danmark. Hur är känslan inför det? Nej, jättebra. Vi kommer från två vinster här mot både Schweiz och USA. Så det är positivt utanför isen, och det är väldigt positivt på isen. Så bra feeling i gruppen, och vi försöker fortsätta vår bra trend här mot danskarna. Mm. Och framförallt då den där segern mot USA, den var ju riktigt bra. Och du storspelade. Nej, men det kändes bra. Jag tyckte framförallt fick jag bra hjälp från killarna. Vi spelade disciplinerat där 60 minuter. Kanske lite mycket utvisningar. Men det är så det blir ibland. Ibland så är domarna inte sin bästa dag på jobbet. Och vi kanske tog några onödiga. Men som sagt, för egen del kändes det väldigt bra. Jag tycker att spelmässigt, eller lagmässigt, så spelar vi väldigt bra hockey. Och ja, till slut så vann vi. Men du Linus, vilken smakstart ni har fått på det här mästerskapet. Det måste ju kännas fantastiskt ändå att gå in nu med de återstående två gruppspelsmatcherna som är kvar. Ja, såklart. Man vill ju definitivt starta på rätt fot, som man brukar säga. Man vill ha en bra start på turneringen, få det där lilla självförtroendet och känna sig mer självsäker. Så jag tycker vi alltid haft ett bra gruppspel, framförallt förra året också i JVM där. Så vi har en bra byggsten här, en bra början att bygga vidare på. Så gäller att vi blir bättre för varje dag här och ta nya kliv. Och ni ska veta det också, att den här pojken har varit riktigt modig. För inför det här mästerskapet så berättade han att han hade både Asperger och diagnosen ADHD. Vilket kan vara väldigt bra för många barn och ungdomar att du går ut och berättar om det. Men kan du förklara lite grann, hur påverkar det dig ute på isen och som spelare? Oj, det har jag faktiskt ingen aning om. Utan det är en del av den jag är. Och jag har aldrig dött den jag är. Så som sagt, jag hade inte varit här och kunnat representera Sverige, mitt land, för andra året i rad i ett juniorvärldsmästerskap. Så det är någonting jag är väldigt tacksam för att ha. Och som sagt, hade inte varit här utan det. Mm. Hur viktigt är det med ledare då när man har de här diagnoserna? Vad menar du då? Jag tänker mer så med tider och att det är uppstyrt och så vidare när man ska ut på träningar och så. Nej, inte så mycket alls. Utan det är, man är en del av laget här, och det är vi som ska göra det. Så man följer allting som alla andra. Om vi går vidare då matchmässigt. Danmark idag alltså, och sen då Kanada i morgon. Den matchen ser vi ju fram emot. Ja, såklart. Kanada imorgon kommer bli en jätterolig match, men man får inte gå ahead of yourself, som man brukar säga. Utan det är danskarna nu ikväll som är tufft motstånd. Slog Schweiz, som jag tyckte vi hade lite problem med stundtals. Spelade faktiskt även bra mot Kanada, gjorde danskarna. Det kommer bli en tuff match, och det gäller att vi är med från början här. Och om vi går ut på hemskrisk och så, kan det gå hur som helst. Så det gäller att vi är fokuserade, disciplinerade, så kommer det nog gå bra. Du, lite kort då, hur kul är det att spela det här mästerskapet egentligen? Ja, men det är fantastiskt roligt. Jag menar, det är, som sagt, jag kan inte beskriva hur tacksam jag är för att få chansen att göra det här ett år till. Jag menar, förra året i Toronto i Kanada, det var helt otroligt. Det är en upplevelse jag aldrig kommer glömma någonsin. Lika så här, men jag kommer aldrig någonsin glömma det här mästerskapet i hela mitt liv. Så det är väldigt kul att få göra det med de här grabbarna också, som man känner så bra. Det är speciellt, det är någonting man kommer minnas för livet. Så det är mycket fokus på matcher och träningar, prestera, vinna turneringar. Men samtidigt så man försöker njuta av det. Det här händer inte ofta i livet, så man försöker njuta av det och se till att göra det mesta av det ute på isen. Det låter fantastiskt. Tack så hemskt mycket för det, Linus, för att du ville vara med oss här i Nyhetsmorgon denna morgon. Ja, det var alltid från Helsingfors det. Ja, Ida, det var inte lite. Bra jobbat dessutom. Att gå ut och berätta om en sån där sak före. Och jag ska säga det, sändningstiden där. 14:30 börjar sändningen i TV12, om ni vill se det. Det får ni inte missa.